Fortinio, beräkna längden av diagonalen i det likvänta parallelltrapetsen, trapetset nedan. Jo, för att räkna den, jag måste ha rättvinklig triangel. Så jag kan kanske göra så här. Så får jag en rättvinklig triangel. Så har jag, om den här är 10, det här bara mellan dessa är 10. Och det här är 26, så har jag 16 kvar. Så det måste vara den här 8, den här 8. Så den här är 18. Höjden vet jag inte. Men jag kan räkna den genom att använda, om jag kallar den för h. Så jag kan använda 17 där och 8. Så höjden i kvadrat plus 8 i kvadrat är lika med 17 i kvadrat. Så har jag höjden i kvadrat. Om vi subtraherar båda led med 8 i kvadrat minus 8 i kvadrat, så har jag 17 i kvadrat minus 18 i kvadrat. Nej, 8 till 18. Det var fel. 8 i kvadrat. Så om jag tar den, 17 i kvadrat minus 8 i kvadrat. 225 blir det. 25. Höjden i kvadrat. Jag låter den sådär. Det blir 15 egentligen. Men jag använder den sådär. Så har jag nu. Kan jag använda basen då. Är det 18 i kvadrat. Adderar med h i kvadrat. Är lika med x i kvadrat. Hypotenusan. Så 18 i kvadrat plus h i kvadrat är 225, x i kvadrat. Så 18 i kvadrat plus 225 är 549, är lika med x upphöjt till 2. Tar vi ruten ur till båda, så har vi x är lika med ruten ur 549, det är 23,4. 4 centimeter.